Ja, men egentligen är det två saker. Dels är det ju för mig själv att se hur mycket olika saker man kan mäkta med liksom. Men sen så tycker jag det är lite häftigt med alla människor runt omkring. Alltså varje gång jag gör något så genererar det att någon gör något som i sin tur genererar att de får ett gäng som gör någonting. Men jag har en tjej i Småland som har börjat springa och sen anordnade hon ett lopp för tjejer som inte sprang. Jag har en tjej i Sälen som också har kommit igång och träna, en i Göteborg. Jag har Therese här som springer maraton nu mer. Det är kul, det genererar att folk rör sig. Jag har gjort 103 nu. Nej men det är ju jättelänge. Och det är jättetufft uppför. Alltså det har inte jag fall. Jag har ju sprungit platt liksom innan. Men det går. Jag tänker inte så mycket. Nu är det 25 kvar till hälften. Och sen är det bara att beta av det. Västerås håller på att vakna där bakom. Härligt. Jag ska gå och lägga mig. Ja. Du ska bädda rent. Ja. För det har jag längtat efter sedan typ varv 67. Jag ska aldrig mer springa Björnebacken.